Hej, välkommen till vad jag tror blir den sista videon för den här gången om kursplanering.se. Ett verktyg man kan använda för att sköta kursplanering och kanske bli en lite lyckligare lärare. Jag tänkte i den här videon visa ett alternativt sätt att skapa kursplaneringar och hantera dem lite grann. Det är lite bakvänt jämfört med det vi har sett hittills, men jag tycker att det är lite smidigare och lite skönare. Förmodligen kräver det att man har använt det här verktyget ett par gånger så man vet vad det vanliga flödet är och hur det hänger ihop. När vi gjorde det här senast, skapade kursplaneringen så började vi med kurstillfälle. Matte 2B våren 2013 och sen så börjar vi lägga till lektioner och sånt i den här och sen fylla lektionerna med innehåll. Nu tänker jag komma med innehållet först och sen skapa ett kurstillfälle att använda innehållet i. Jag kommer skapa ett kursupplägg som jag tänker går att återanvända och återanvända. Och kanske är det här någonting man gör tillsammans med andra lärare. Sitter fyra lärare tillsammans och skapar ett kursupplägg som man tycker är bra utifrån en viss bok eller någonting annat. Och vi ska se här. Jag tänker gå till content och lägga till course outline, ett kursupplägg. Som får heta så här. Johans upplägg för matte 2B. Och jag är snäll och markerar att det hör till matte 2B också. Så det blir lättare att söka och sånt. Jag kan skriva en beskrivning som gör det lättare för andra. Det här upplägget bygger mycket på boken Matematik 5000 2B. Och uppgifter från Khan Academy. Så till exempel. Så att folk vet lite grann vad de kan förvänta sig i det här kursupplägget. Bara. Som sagt, det här är ett återanvändningsbart kursupplägg. Och jag kommer lägga in avsnitt i det här kursupplägget. Just nu finns det inga avsnitt. Det står att det är tomt här. Och det finns en skön liten ruta för att lägga till fler. Och jag tänker faktiskt kopiera in saker jag har skrivit på ett annat ställe och gjort i ordning. Jag ska se massa grejer. Kursavsnitt för matte 2B. Här är saker som jag har gjort i ordning och massa grejer. Jag tar bara första här. Första 10-15 år det kan vara. Klistra in här. Upp. Här skriver jag. Ska vi se. Börja med introduktion till Khan Academy. Tänkte att vi ska ha en lektion med. Och sen har vi översikt av kursinnehåll och betygskriterier, diagnos, sen lägger in en reservlektion för man vet aldrig, repetera vad funktioner är för någonting. Och sen ska vi börja använda grafritande räknare för att jobba med funktioner. Här har jag skrivit att vi skulle lägga två lektioner på det avsnittet. Och sen börjar vi jobba med linjära funktioner, olika saker. Och här igen kommer ett avsnitt som vi har två lektioner på. Jag har gjort det här väldigt detaljerat, alltså på ganska noggrann nivå. Det gör man precis som man vill förstås. Men så har jag jobbat med det. Och sen till slut lägger jag till här. Då rasslar det till. Och vi har nu, i bakgrunden har det skapats massor med avsnitt, kursavsnitt. Varje sån här rad är ett eget kursavsnitt som vi kan besöka. Och vi kan lägga till en beskrivning här, lägga till resurser och sånt om vi vill det. Låt det vara tills vidare. Vi kan tänka oss att det här är någonting som jag och några kollegor har suttit med tillsammans och kommit fram till att vi tycker att det här är ett upplägg som funkar bra. Sen tar jag och skapar mig mitt kurstillfälle, course offering. Och det här kan vara matte 2B, jag säger. Vi tar den här, period 2 och 3, 2012 och 2013. Och jag är snäll igen och säger att det här är matte 2B. Så att det blir sökbart och fint. Ber om ursäkt för telefonen där. Jag kan lägga till beskrivning och grejer. Och spara. Inga lektioner. Men jag går hit och administrerar. Med en massa grejer överallt. Men det jag är intresserad av är att lägga till lektioner. Jag har tidigare tagit och exporterat lektioner från
något annat kurstillfälle när jag gjort i ordning. Och här finns det en lång lista med datum. Det syns inte att det är datum, för de här är skrivna vad som heter Unix timestamp. Men jag har gjort i ordning dem någonstans innan. Så när jag exporterat till ett CSV-format. Och sen klistrar jag in det här. Och då kan jag med en knapptryckning lägga till massor med lektioner på det här viset. Och egentligen börjar de här i november, men här säger jag att den börjar visa från januari, och det får väl duga. Det räcker för det jag vill visa nu. Nu till slut kommer det häftiga då. Jag har skapat mig ett kursupplägg som ser ut så här. Och nu har jag bara med första delen av det, men det fanns ganska mycket mer. Och sen har jag mitt kurstillfälle här. Nu vill jag fylla mitt kurstillfälle med det här kursupplägget. Då tar jag med alla lektioner, för jag tänker att alla ska vara med här. Och sen går jag in på avancerade åtgärder och väljer att fylla det med ett kursupplägg. Då får jag välja bland de kursuppläggen jag har tillgängliga. Jag har Johans upplägg för matte 2b, finns bara en just nu. Så kör vi. Då går den här igenom de lektionerna som fanns i listan och säger att jag uppdaterade 25 lektioner. 38 stycken är kvar som inte ändrades överhuvudtaget. Här kan vi se att de 25 första lektionerna har blivit fyllda med innehåll från mitt kursupplägg. Och de grejer som har, de avsnitt som är större än vanligt, så här, funktioner jag använder räknare, ser vi 1 av 2, 2 av 2. Hitta en värde, funktionsuttryck, 2 lektioner. Så där. Och här kan jag ju då gå och flytta runt de här lektionerna för just det här kurstillfället. Om jag tycker att det vore jättebra att ha de här två lektionerna på samma dag, på en onsdag då jag har ett dubbelpass, så kan jag flytta runt och lägga dem där om jag vill det. Och så vidare. Det kan jag redigera som jag vill utan att ändra det ursprungliga kurstillfället eller kursupplägget. Om jag skulle upptäcka att det är faktiskt jättebra att lägga, jag vet inte, jobba med k-värden och sånt efter att vi har m-värden och funktionsuttryck, då kan jag gå hit till mitt kursupplägg och börja ändra saker här istället. Och så vidare. Det är väl ungefär det jag tänkte säga. Det här, precis som vanligt, så kan vi gå in och redigera kursavsnitten, lägga till beskrivningar och sånt. Och grejer. Jag ska visa en sak till, tror jag. Ja, okej, det syns här nere. På vårt kursupplägg som jag har gjort några kollegor tillsammans, ser vi att det finns 21 stycken kursavsnitt och de här fyller totalt 25 lektioner just nu. Om jag skulle vilja ändra runt de här, så är det lättast att klicka på redigera här uppe. Och så finns alla avsnitten här med sina storlekar. Vi kan ta bort dem och sånt där. Här kan vi faktiskt leta upp befintliga avsnitt också. Och länka till om vi skulle vilja det. Men det är en helt annan historia. Då tar jag och avbryter det här. Det var det. Jag hoppas du tycker att det här är intressant. Kom ihåg att kursplanering.se finns live. Här kan du gå och leta efter resurser. Det finns ganska mycket och det kommer mer hela tiden. Har du tankar, idéer och frågor, så kontakta gärna mig. Tycker att det här verkar spännande och kul, ge gärna en tumme upp på YouTube eller skriv en kommentar eller så. Feedback är jätteviktigt när man jobbar på det här viset som jag gör. Mitt mål är att hjälpa till på något vis. Och får man feedback tillbaka, folk som tycker att det verkar bra eller har förslag och sådär, så är det bästa typen av bränsle man kan ha. Så skriv gärna en kommentar. Det var det. Jag hoppas vi ses i en annan video någon gång. Hej då!